Så där, selektioner, det är en sak som gör livet värt att leva. Men man cannot live on selektioner alone, som vi brukar säga. Vi behöver loopar också. Loopar har vi för att kunna upprepa någonting i programmet. Låt oss säga att jag vill skriva ut texten goddag yxskaft 5000 gånger på skärmen. Låter det då rimligt att vi tar och skriver konsol write line goddag yxskaft 5000 gånger? Vi kommer i den här delen att kika på loopar, ett sätt som gör att du kan upprepa någonting. Antingen så länge som du har lust eller så länge som någonting finns eller någonting. Kan man säga. I alla fall, vi kommer att prata om loopar i det här kapitlet. Det finns i C-sharp massvis med olika loopar som vi kan använda oss av. Vi har while-loopar, vi har do-while-loopar, vi har for-loopar och for-each-loopar för att nämna de absolut vanligaste. Vi kommer att gå igenom hur do-loopar funkar, hur while-loopar funkar, hur man gör for-loopar och när det är alldeles utmärkt att använda sig av for-each-loopen. Så utan vidare ompratningar så tar vi och hoppar in och lär oss allt som behövs om loopar.